vitamin då? Jag blir är tillbaka. Vad kan jag vara där med då? Call me later. Vad gör bort då? Jag orkar inte. Kanske du och min mamma. Idag är väl, vad är det för dag idag? Onsdag? Ja. Imorgon. Ska jag köra med boss? För han sa, han ska streama late at night, och då kommer jag spela med honom. Nej. Upp och hoppa till DXT. Jag är framme till DXT. Jag surprisade han med en surprise. Och surprisen var... Surprisade du mig med en surprise? Ja, men då fattar jag att det är en surprise som du surprisade mig med. Ingenting har hänt med mappen. Det är inte en sån där olika ådra. Oh boy. Skicka verkar inte det av. Jag tror det är en skillnad av. Tänk om vi ser monstret event just nu. Att det kom på islanden. Tänk om det var Godzilla. Dexter, jag sticker. Bye bye. Jag sticker till. Alltså, jag sticker till Greasy. Men jag sticker till Shifty. Shifty, ja. Det är mycket mera folk där. Jag vet, fast det måste vara vapen. Ja, men det är fett många här. Oh my god. Alltså, vi kommer dö det här gamet. Ja, jag köper. Bli inte arg om vi dör den här gången, snälla. Jag har inga vapen. Inte heller. Alltså, snälla, finns det inte någon hunting? Det ligger bara ammo. Åh, här ligger sista. Hoppas det bara är vapen. Nej, jävla vapen. Stormflip. Du, kom igen. Yes! Nu hittar jag. Jag hittar hunting. Efter ett år jag hittar. Jag kommer. Efter 5 år. Jag får ta shadow bomb. Men shadow bomb, han hoppar skithögt. Ja. Alltså jag måste gå till toaletten. Jag kommer. Jag kommer kasta stormflip på dig. Nej, jag droppar rifte då. Om någon kommer du bara ta den. Sen jag kan vara, jag vet inte vad.
Dexter är en reton, va? Oh, fuck. Du ska hjälpa. Jag hjälper min kompis. Bustan, Karin. Bustan. Det är folk överallt. Jag vet, stick. Stick, ta. Kom. Jag fick en. Oh, nice. Han kom. Oh, jag dödade exakt när vi tog mig. Åh, någon landade där. Vi struntade i det. Oh, shit. Nära. Alltså, någon spektator så många gånger. Hallå? Så upp och hoppa du sol i dag. Varför går vi här? Det är inte bra. Du, man måste ha mycket sniper ammo om du ska vara här, Dexter! Oh my god, vad osnäckligt. Jag jobbar så här för att vi kan sticka. Vi sticker till Medaball. Vänta, jag ser det. Tänk om jag tar den. Två stycken med quad crasher. Men vad fan är du? Du har varit fyrtio. Jag tror de vill pusha. Nej, de ser inte ens mig. Mm. Men om du tänker dig att det är den här. Man får gå in i Dusty. Men jag sitter fast här. Men du tar inga fall damage. Jag vet, men jag satt fast här så jag. Det är därför vi var här. Det var ingen sniper scope. Sniper scope! Oh. Snabbt. Åh, han hade 100. Jag behöver shadow. Det är det jag vill. Han hade 6 shadows. Nära på ett paradis. Oh, där, jag kastade en storm mot dig. Var det du? Ja. Jag vill inte gå där. Jag tar den. Kom, vi tar vi efter gå. Kom. Okej, okay, vänta, jag ska bara... Ja, jag kommer ta vi efter gå. En... Nej. Två... Och tre. Jag hoppade så lite. Ja, jag vet. Har du bra sniper ammo? Har du bra med sniper ammo? Jag har 107. Ja, och jag har 117, så det är jättebra. Så vi går upp på det där berget. När man har inte många sniper ammo, alltså det är inte bra. Men kan vi inte gå till Lonely Lodge? Därför. Ja, vi går högst upp på den här tornet på Lonely Lodge. För om någon skjuter ner oss tar vi inga fall damage. Ja, och sen vi kastar ner brannan där, va? Ja. Men Dexter, jag tror det är folk här. Man kan bara gå där. Skit i om det är folk. Vi får vara sneaky. Ja, men jag ser det här. Det känns som att folk är där. Ja, men det är inte. Försök grenada det inte, för annars du kommer skjuta ner. Extra där, värsta highgården. Tänk om det är folk som campar här uppe. Vad ska du bli fett arg? Jag tar kistan här uppe. Okay. Någon blir rebootad. Ja, och det är Lonely. Jag visste det. Alltså, fegisar. Du får snipa en. Jag tror att de ser oss. Ja, de gör det. Pika inte så mycket. Vadå, vi kan inte åt.
vet är dålig. Vad var det som är? De är där. Jag vet, men det här är fett dålig. Men vart är alla andra folk då? Ja, det är bara 14 personer, så tänk på det. Okej, in i cirkel. Okej, men nu kan man no-scopa. Okej, jag träffar ingen. Jag vet, det är omöjligt. Om du skulle ha träffat, vad skulle jag gjort? Vad skulle jag gjort idag till dig? Ha, de tror att vi fortfarande är där uppe. Va? Ja, de skjuter där. De är noobs. För om jag träffar... Vänta. Men där. Jag ska äta efter den här matchen. Vad är du? Kan vi campa här? Men vadå? Men vad fan ska vi campa för? Det är ingenting arena. Ja, jag tog den. Du kom! Vadå? Det är du som hade stött på mig. Eller? Jag vet. Jag kommer. Du. Där killen kommer att bota. Nej, han kommer inte. Dexter, han är här. What? Freddy Krebs är Robby. Så nice. Ja, du dog när jag dör. Så nice, Dexter. Jag vet inte vad du gör. Alltså, jag kör med alla utan att jag kör med andra. Och när jag kör med dig, Oliva, varför? För du gör allt fel. Vadå allt fel? Ja, men du går bara ifrån mig och sen du gör det där och så jag vet inte. Ja, men nu ska jag äta. Fara sköna med kungangan. Så upphoppade soliden. Oh boy. Inga tunga kläder. Grabbar, vänta.
trollar upp, jag dulva. Rebbe, kom igen, vi ska vinna. Pappa, det är pappan det då. Kan man inte lägga en bra? Jag hatar den där tricken, jag måste göra det där nu. Jag vet inte, jag ska där. Oh my. I'm not surprising every fucking day, y'all. Every single player gets a certain bitch, yo. I'm a summoner, like a summoner, so whisper. I'm a voice, I'm back, and I'm a sham of shit, yo. Oh, yeah. Oh, boy. 50 grand. Enough with my honor. And cash. And cash, you mean that I shit out? Yeah, I'd rather tell ya. No, I'm a soda. Yeah, I'm sick of the sauce. Even the sauce is sauce. Wow. Who will be there? You come up for sale. Wow. Pia 12. Vi landar för ett allt, grabbar. Jag landar på taket. Ett hula dula. Lilla Pepe Pula. Klockan slår. Jag landar här på sita. Hallå? Hallå? Ja, tja. Sam. Jag går in i Warframe. Ja, min laddar. Hur lång tid? Men jag laddade för mina köp Fortnite. Jag ska stänga av Fortnite idag för att det laddar fett snabbt. Ja, men kan du bara kolla hur mycket det är klart? Jag är inne först. Jag är inne först. Varför? Kan Dexe prata? Han är haft en god äta. Okej. Jag ska börja säga. Så det går mycket snabbare.